Finansmarknadsminister Mats Odell, igår föll Stockholmsbörsen och den finansiella turbulensen har också nått Sverige. Hur allvarlig är egentligen situationen? Man kan väl säga att det är väldigt allvarligt att man i USA inte har fått det här paketet på plats. Men samtidigt så vore det fullständigt orimligt att tänka sig något annat än att de amerikanska politikerna samlar sig runt ett förslag som kan få en majoritet. Och då har vi lagt grunden för att det här kan börja stabiliseras. När det gäller de svenska bankerna och Sveriges statsfinanser så är de ju ovanligt gott skick. Vi är väl rustade för att kunna rida ut den storm som nu viner runt våra knutar. Svenska banker har inte alls gått i de fällor och de frestelser som amerikanska och brittiska och andra banker har gått i. Helt enkelt för att vi hade en bankkris i början av 90-talet. Och det finns personer kvar på de svenska bankerna som lärde en väldigt tuff läxa. Och det innebär att man har undvikit det här. De har väldigt starka buffertar. De har en bra kapitalbas. Det är inte ett sådant problem utan det är mera ett finansieringsproblem, likviditetsproblem. Men många svenska småsparare är ju ändå oroliga just för hur det ska påverka deras situation. Vad skulle du vilja säga till dem? Jag skulle vilja säga att de som har satt in pengar på konton i svenska banker behöver inte vara oroliga. Dels har vi en insättargaranti för de första 250 000. Det andra är att Finansinspektionen bedömer att de svenska bankerna är väldigt stabila. Riskerna för att en svensk bank skulle gå omkull är minimala. Däremot så är det ju så att den som har pengar i fonder och aktier får ju se dem gå ner nu. Men det vet vi av erfarenhet att långsiktigt är den typen av sparande alltid en god affär. Men den som behöver ta ut pengar från sina fonder och sälja aktier har ju inte den bästa tänkbara situationen just nu. Men just som du nämnde tidigare så röstade man ner det amerikanska räddningspaketet igår. Då. Vad tror du kommer hända härnäst? Jag tror att det vore helt orimligt att tänka sig att de amerikanska politikerna nu står sig till ro med att det här föll igår. Utan de är för närvarande på väg att förhandla fram ett paket som kan få en majoritet av kongressens och senatens ledamöter bakom sig. Det går inte, även om de har valrörelse. Jag tror att väljarna skulle straffa de politiker som fäller det här igen. De måste samla sig, lägga undan sina egna partipolitiska kortsiktiga intressen för landets och nationens långsiktiga intressen. Allt annat tror jag är otänkbart. Vad är egentligen bakgrunden till att det har blivit så här? Man har spekulerat. Det har funnits en brist på etik och moral på de här marknaderna. Det här är en förtroendebransch. Och vi ser det som nu är problemet, det är just ett misstroende. Och det behövs alltså en stark värdegrund för att de finansiella marknaderna ska fungera. Det behövs en uppryckning, vi behöver ha en etisk debatt och vi behöver ha bra lagregler, bra tillsyn. Men om inte var och en har med sig en egen etisk kompass på den här marknaden och vill göra rätt, då kan vi aldrig avhjälpa detta. Men hur skulle du säga, hur klarar vi egentligen nu när räntorna börjar gå upp och människor blir oroliga för hur det ska påverka hushållskassan? Hur ska man klara det helt enkelt? Ja, till att börja med så har de svenska bankerna gjort stora vinster bakom i tiden. Det ska vi vara glada för en gång som denna, att de är stabila och har stora buffertar. Det andra är ju att trots att bolåneräntorna har fördubblats, trots att bensinpriserna har skjutit i höjden, elpriserna, livsmedelspriserna, så har svenska hushåll klarat detta. Mycket beroende på att regeringen har kunnat sänka inkomstskatterna för vanliga låg- och medelinkomsttagare. 97% av de heltidsarbetande får nu 1000 kronor minst mer i månaden. Och det är det som gör att man har klarat de här fördyringarna. Och då förstår man också när folk säger att ja visst, men jag har inte sett några pengar i min plånbok. Nej, men de har kunnat klara dessa kraftiga kostnadsökningar som krisen för med sig. Och som kristdemokrat, du menar, pratar här om etik och en värdegrund också på den finansiella marknaden. Hur kopplar du samman det? Jo, det är ju hela den finansiella marknaden är ju en förtroendebransch. Det är det vi ser. Grundproblemet nu är ett misstroende. Man vågar inte investera på banksidan. Man vågar inte köpa bankernas bostadsobligationer. Det är ett misstroende. Och förtroende bygger på att ett handslag gäller, att det finns en grundläggande etik och moral. Och där har vi kristdemokrater en väldigt viktig uppgift att också föra den här debatten. Se till att det finns utrymme i skolan för de här typen av frågor. Men framförallt också att man i hemmen överför från generation till generation goda och sunda värderingar. Tack Mats Odell.